I min serie Food and Fire så reste jag runt hela jorden till platser där de hade en extra stor kärlek till eld och mat. Och nu i de här märkliga tiderna när man inte kan resa, ja, då måste jag ju vända mig till inspirationen jag fick av de här resorna. Och det var väldigt kul för jag lärde mig väldigt många recept och alla hann jag inte dela i serien. Så jag hade nu tänkt att visa lite olika maträtter som jag lärde mig på den här resan. I ett av avsnitten så åker jag till Peru. En sak jag lärde mig där, ett recept som jag nu hade tänkt att dela med mig till er, det är en halstrad eller stekt eller grillad skulle man kunna säga ceviche. Och just idag så ska jag visa er med tonfisk och melon. Okej, så alltså en halstrad grillad ceviche. Det går ju bäst tycker jag att göra en gjutjärnspanna sådär. Så riktigt varm gjutjärnspanna så ger man melonen och fisken färg. Man kan använda annan fetfisk än tonfisk. Om man föredrar lax går det jättebra. Går även bra med vitfisk. Den är lite svårare att steka så man får lite försiktigare då. Så purjolök som är tillagad i elden så får riktigt mycket färg utanpå. Sen kubar man ner fisken tillsammans med grönsakerna. Jag har valt då melon idag men går bra med gurka här också. Så allting som funkar bra på grillen och kuba och tärna ner sen funkar bra. Det är viktigt att man bara grillar den ena sidan, för kör man bägge sidorna så blir den för mjuk när man ska skära den. Och när man gör en sån här grillad tillagad ceviche så är det viktigt att kuberna har samma storlek. Så fisken och grönsakerna är ungefär samma storlekar. Så, då har vi det. Och det gör ingenting att purjolök blir lite svart, för det blir faktiskt ingen stark beska från just purjolök. Sen tillsätter man då chili, lite salt. Det går bra att använda chilisås, men när man använder sig av färsk chili, då brukar jag använda mig av, till ceviche brukar jag använda mig av den här toppen på den. Den är lite mildare och lite mer aromatiskt. Chilifrukt längre in så här blir mycket starkare. För min smak så tycker jag blir för starkt i en sån här förrätt. Och sen koriander och mynta. Grovhackad. Lite olivolja. Och sen det viktigaste av allt, limejuice. Och det får inte vara citron, utan det måste vara lime, för annars får man inte den här tropiska, härliga, aromatiska rätten. När man står bredvid grillen så är det superenkelt att bara lägga limefrukten lite grann på grillen ett liten stund. Så blir den varm, lite grillad och lite karamelliserad och ger rätten en helt annan smak. Och sen kan man bara dra den här som en sallad. Så, vi får se. Man smakar lite grann. Det är riktigt gott ju. Peru är ju ett helt magiskt gastronomiskt land. Och jag lärde mig väldigt mycket där. Så ceviche är ju Perus nationalrätt. Marinerad fisk i lime och koriander och chili. Men den här varianten är tillagad. Så det är ganska bra för ceviche-nybörjare. Eller om du inte gillar råfisk så mycket så är det här ett fantastiskt rätt. Det här är en perfekt förrätt så här på försommaren. Bara ställa ut vid bordet. Alla kan dela, dricka lite öl. Och det är väldigt enkelt att tillaga. Gott. Det här kör vi på. Mm.